Nej, men det är jätteskönt att ha kommit fram redan nu, och det är klart att det är skönt att komma fram här 2 dagar innan och få landa lite här innan det sätter igång. Vad kände man när man satt sig på flyget över hit och veta att det börjar närma sig nu? Ja, det är klart att det blir lite nervöst, men just nu har man inte tänkt allt för mycket. Det är bara skönt att få komma hit och sånt där, men ja, det börjar komma när det närmar sig, tror jag. Vilka har du med dig hit då? Jag har med min flickvän och så brorsan och hans tjej och mina föräldrar. Så. Hur är det att ha dem med på ett sånt här evenemang och ett sånt här event som väntar då? Det är ändå någonting stort här på gång. Ja, exakt. Nej, men det är jättekul att få ha nära och kära här. Liksom, och de har inte väl varit i USA så mycket, liksom, så det är klart det är extra kul för dem att vara här och kolla. Framförallt på draften, men också runt här i staden och allt sånt där. Så det är jättekul. Ja, det är du och Nils då som representerade från Luleå här. Vad tror du om han och hans möjligheter i den här draften? Ja, exakt. Nej, men han har ju kommit jättebra här. Han har ju växlat ut och blivit hur stor som helst, skulle jag säga, när han gjorde sin första träning och allt sånt där. Så jag har bara sett framgång för han och har gjort en riktigt bra säsong också. Så jag tror att det kan gå väldigt, väldigt bra för han också. Du är en av spelarna som blev uttagen i juniorlandslagets första trupp här också till juli-augusti-turneringen i Kamloops. Det blir ju starten på ett till år med JVM som målet, då, misstänker jag. Ja, men så är det ju. Det är klart man vill. Man har lite revansch också sen förra året. Det är tufft att förlora en final. Liksom. Så nu vill jag såklart vara med här i JVM-laget som kommer ta ut sig här i november, december där när det drar igång. Så det är ju målet att få spela med Sverige. Det är stort att få representera Sverige. Liksom. Så det är självklarhet. Kul också att få möjligheten att spela 2 mästerskap här borta i Nordamerika. Där det vanligtvis är bra drag. Även om det var lite mindre folk i Buffalo än vad vi är vana med här borta. Nej, exakt. Man har ju sen man har hållit på när man var mindre och kolla här borta i USA, så är det ju stort som helst. Så få sitta vaken hemma i Sverige 2 på natten och kolla Sverige. Liksom. Så, ja, men det är extra stort att det är här borta i Nordamerika. Du anländer samtidigt som Adam också. Var tror du han landar i draften? Nej, men han har ju alltid varit topprankad och allt sånt där. Så nu är han i alla fall topp 10, topp 5 där, skulle jag säga. Det känns ju som att du är på väg och slår in i en första runda också, va? Ja, får hoppas på det i alla fall. Lycka till. Tack.